Frida, var det pyntet? Skulle inte vi ha en ren? Jo, men det får vi fixa. Nu snackar vi. Vilken julstämning. Ja, verkligen. Välkommen till morgons skrivbord i december. Ska jag föreställa en ren? Och vi börjar med kanske den bästa julklappen. En riktigt schysst dator. Här har vi Acer Orion 3000. i7a, 16 GB RAM-inne, ett RTX 3070 och 1 TB SSD. På toppen har ett schysst handtag som är perfekt att ta med sig på LAN i vinter. Från Bamse till Bamse. Jo, man tackar. Jag vill vara portabel, så jag önskade mig en G166 MSI Katana. Den här lilla godbiten har en 11:e generationens i7a, 16 GB RAM-inne, 1 TB SSD och ett RTX 3060. Så med den här lilla pärlan så saknar man ju knappt sin hemmarigg. Bamse, vad gör du för något? Jag kan inte bestämma vilken skärm jag vill ha med i månadens gaming-deal. Ska vi inte bara ta alla? Kan vi göra det? Varför inte? Tomten har varit riktigt generös när det kommer till gaming-skärmar. Och jag skulle vilja påstå att vi har något för er alla. Först ut har vi 24 tums från Lenovo och 27 tums från AOC. I båda skärmarna så har du 144 Hz och en MSI-responstid. I Lenovon så har vi en full HD TN-panel. Och den här månaden får den för 1749 kronor, vilket är ett grymt bra pris. Är du ute efter något lite vassare och större så har vi en 27 tums 1440p VA-panel från AOC. Den går även att höja och sänka. Och riktigt snygga, tunna kanter. Så perfekt för dig så vi kör flera skärmar bredvid varandra. Men, är du efter något lite vassare? Då ska du kika närmare nu. Här är så riktigt fantastiska skärmar. Samsung Odyssey G7 och Asus XG32. I Asusen har vi en 32 tums 1440p-panel. Hela 170 Hz och en millisekund. Och riktigt snygg, både fram och baksida. I Samsungen, ja, liknande där. Även där, välvd. 27 tum, men hela 240 Hz. Så det här är till för dig som verkligen vill maxa din gamingupplevelse. Varför inte överraska dig själv med en ny gaming-mus och julklapp? För den här månaden har vi två bra deals från Logitech. Först ut G502, vilket är en riktig klassiker med otroligt skönt grepp. 11 programmerbara knappar och med Hero-sensorn så går det inte fel. Men är det någonting jag hatar mer än mjuka klappar så är det sladdar. Så därför har vi även Logitech G Pro Wireless. Här har du 60 timmars batteritid, 6 programmerbara knappar och ett onboard-minne så du sparar dina inställningar. Men det bästa av allt, passar lika bra i höger hand som vänster hand. Och nu till det roliga. Headsets. Den här rackaren känner ni säkert igen. HyperX Cloud 2. Ett av världens mest sålda headsets. Och jag kan förstå varför. Du har riktigt bra ljud både i micken och i hörlurarna. Och det sitter fantastiskt bra på huvudet. Men vill man köra trådlöst? Ja, då har vi Logitech G435. Och här snackar vi lågvikt. Endast 165 gram, alltså ungefär halva vikten av Cloud 2. Men trots det får du upp till 18 timmars batteritid. Och du kan ansluta dem antingen till din vanliga dator eller till din mobila enhet via Bluetooth. Bamse, här är jag en liten julklapp till dig. Oho, god jul. Nu snackar vi. Razer Black Shark V2 Pro. De här har allt man kan önska sig. Riktigt bra ljud, lättvikt, sitter som en smäck på huvudet, enkla kontroller och vet ni vad? De är riktigt snygga också. Det må vara bra ljud, men ingenting slår kvaliteten från en extern mikrofon. Så är du och tanken att börja streama, då är det här den perfekta julklappen för dig. Blue Yetikasser Pro med deras Blue Yeti-mikrofon som har klart ljud och en rad olika inställningar så du kan välja hur ljudet ska plockas upp. Till det så får du mikrofonarm så du kan ha mikrofon exakt där du vill ha den och ett chuckmount så den inte tar upp oönskat ljud. Nu har du ingen anledning att inte streama. Hörrni, tomten är trött på FPS, MMO, PvP, ja, you name it. Nu tänkte jag ta och skörda lite härlig majs istället. Och då behöver man ett bra kit och inget kit är ju bättre än Logitech Heavy Equipment Bundle. Här har du allt du behöver för att ta hand om din farm. Du har en stabil ratt med enkla kontroller. Du har gas, broms och en sidopanel med över 25 programmerbara knappar. Den har allt du behöver för att kunna lyckas. Men ska man ta hand om sin farm, då behöver man ju sitta bra också. Den här månaden har du två riktigt schyssta deals. Vill du ha något riktigt prisvärt, då ska du kika på stolen som Frida sitter i. Piranha Bite. En riktig klassiker. Den här månaden endast 1090 kronor. Och då får du en stol i konstläder med nylonbas och självklart nack- och ländryggskudde. Precis, det här är en prisvärd deal. Men är du ute efter att lyxa till det lite så ska du välja det som Bamse sitter i. Razer Taroq Ultimate.
Bekvämare så här blir det inte. Här har du tjock vaddering, ventilerat säte och inbyggt ländryggsstöd. Så det är inte mycket att önska. Det kan jag intyga. Här sitter jag riktigt bekvämt. Full size eller 60%? Ja, det är den ständiga frågan. Men här månar vi två bra deals från Razer för under 1000-lappen. Vill man ha full size, då har vi Razer och Renata Chroma med mäcka med bra brytare, skönt handlingsstöd och givetvis multimedia-knapp. Om istället har lite mindre, då har vi Razer Huntsman Mini i en snygg vit design. Dels röda linjära brytare, även där är snabbkommando så du kan styra musiken och givetvis RGB. Tror du att det var slut där? Jag har faktiskt en julklapp till. Har man alltså bra pilarna, då måste man ju ha en bra router att ansluta till. Så den här månaden har vi Asus AX88U. Med Wi-Fi 6-tekniken så du alltid har en stabil och snabb uppkoppling. Den har gaming-prioritet så spel går före allt annat. Så att nu skulle jag vilja påstå att du kan skippa nätverkskabeln. Tack till er alla som följt med oss under året och under alla dessa gaming-deals. Vi är som vanligt tillbaka nästa månad och då vill vi gärna veta vad ni vill se i månadens gaming-deal. Ja, förutom PS5 då såklart. Vill ni veta mer, gå in på elgiganten.se/gamingdeals. Och till er alla, god jul! Och gott nytt år!